Hej och välkommen till kapitel 2.3, små och stora tal. I det här kapitlet ska jag gå igenom varför man egentligen behöver skriva eller hur man skriver om väldigt stora tal eller väldigt små tal. Stora tal till exempel om vi har i universum så kan vi mäta något avstånd så blir det väldigt stora tal. Eller små tal när vi säger hur stor en bakterie till exempel. Så då blir det om man ska skriva ut det väldigt många decimaler. Så det här ska vi gå igenom. Hur man kan göra det här med hjälp av 10-potensen. 10-potens är potens där basen är 10. Och innan vi sätter igång så tänkte jag visa dig lite repetition av 10-potenser. 10 upphöjt till 1, det är ju 10. 10 upphöjt till 2 är ju 10 gånger 10, som är 100. 10 upphöjt till 3, 10 gånger 10 gånger 10, som är 1000. 10 upphöjt till 4, 10 gånger 10 gånger 10 gånger 10, som är 10 000 och så vidare. Och sen hoppas jag att du kommer ihåg från lågstadiet att när du multiplicerar någonting med 100 så då flyttar du decimaltecknet 2 steg till höger. Multiplicerar du någonting med 1000 så flyttar du decimaltecknet 3 steg till höger. Multiplicerar du någonting med 1 miljon, det vill säga med 6 nollor här, så då flyttar du decimaltecknet 6 steg till höger. Det är bra att komma ihåg innan vi sätter igång. Några exempel. 3000. 3000 så kan jag skriva som 3 gånger 1000. Och 1000, om jag vill skriva det som en 10-potens, det vill säga så att jag får talet kortare, att det inte tar så långt utrymme, så kan jag skriva 3 gånger 10 upphöjt till 1, 2, 3 nollor, alltså 10 upphöjt med 3. Följande tal. 7.654.000. Då gäller det när man ska skriva det i grundpotensform att fundera var ska jag sätta nu decimaltecknet så att jag får ett tal som ligger mellan 1 och 10. Jo, sätter jag det här mellan 7 och 6 så får jag ju ett tal som ligger mellan 1 och 10. Alltså det här är samma sak som 7,654. Och vad jag måste multiplicera med för att få det? Jo, jag måste multiplicera med 1 miljon. 1 miljon gånger 7,654 är 7.654.000. Och 1 miljon är samma sak som 10 upphöjt till 6. För att du ska måste göra den här med mellansteget här emellan så kan du egentligen fundera. Du har decimaltecknet här nu från början. Hur många steg ska jag flytta det här till vänster för att få ett tal som ligger mellan 1 och 10? Det vill säga flytta 1, 2, 3 steg till vänster. Då får jag ett tal som ligger mellan 1 och 10. Därför exponenten 3. För då har jag egentligen multiplicerat med 1000. Hur många steg ska jag flytta decimaltecknet till vänster för att få ett tal som ligger mellan 1 och 10? Jo, 1, 2, 3, 4, 5, 6 steg. Alltså har jag egentligen multiplicerat med 1 miljon, alltså med 10 upphöjt till 6. Så tänker du när du skriver ett tal till grundpotensform. Och nu ska jag visa hur man gör tvärtom. Alltså vi har talet i grundpotensform och ska skriva det utan 10-potensen. Då tänker du i princip tvärtom från vad vi gjorde just. Jag har upphöjt 10 upphöjt till 5, så det är samma sak som 100 000. Alltså ska jag flytta decimaltecknet 5 steg till höger. Så 2, så 1, 2, 3, 4, 5. Kan man alltid kontrollera att det stämmer. Den börjar där och 1, 2, 3, 4, 5. Eftersom jag multiplicerar med 100 000. Om man sedan räknar med 10-potenser. Om inte exponenterna är samma så löser det att skriva ut vilket tal det är frågan om. Så 3 gånger 10 upphöjt till 5, en 3 med 5 nollor, så 300 000, plus 4, och då har jag flyttat 3, så då är det 1 steg, 2, 3 steg. Kontrollera att det stämmer, det var där från början, 1, 2, 3. Så adderar du de här talen, så får du 300, 4300. Antingen lämnar man svaret så här, eller så skriver man ännu det i 10-potensform. Alltså 3,043. Och då flyttar jag 1, 2, 3, 4, 5 steg. Gånger 10 upphöjt till 5. Det
det så här åt så skriver du stora tal i grundpotensform. Lycka till!